Lundervall. In i offensiv straffområde. Bollen kommer in också. Det är 1-0 Elfsborg. Det är Per Frick som sätter dit bollen. Matchens första mål efter knappt 21 minuters spel. Sjätte målet för säsongen antecknar vi för Per Frick efter ett mönsteranfall, får vi ändå säga. Återigen Simon Lundervall som ligger bakom ett Elfsborgsmål. Ja, det är en snabb omställning här där man får egentligen en mot en situation med Lundervall som gör det bra. Lite passiv försvar i Göteborg och ingen som riktigt har fångat upp Frick, utan han smyger in nerifrån och bara sätter bredsidan till. Kallt avslut, och vad sa vi om Frick, att han trivs mot IFK Göteborg, va?